Det blev ett snabbt avklarat partiledarval på Feministiskt initiativs kongress och valkonferens i Malmö idag. Gita Nabavi från Stockholm var valberedningens enda kandidat och hon ersätter den förra partiledaren Victoria Cabeza som avgick i fjol i samband med att hon dömdes för upphovsrättsbrott. Och med bara ett halvår kvar till valet blir det en rivstart för den nya partiledaren. Jag tror att vi kommer lyckas tillsammans. Det är inte bara jag och Gudrun som är det här partiet, utan vi är ju väldigt många. Och sport är vår bästa gren, så att jag är helt övertygad om att det kommer gå vägen. I förra valet fick partiet 3,1% av rösterna. Merparten av väljarna finns i storstäderna och på sin nya riksdagslista har man därför försökt få en bättre spridning på kandidaterna. Även om Stockholm och Malmö fortfarande dominerar. FIs valplattform för att försöka nå riksdagen presenteras först imorgon. Men Gudrun Schyman kan redan nu avslöja att en av huvudfrågorna blir en satsning på inre säkerhet istället för yttre. Vi tycker ju inte att vi ska ha den här miljardrullningen till det militära försvaret, utan vi vill ju se en säkerhetspolitik för vardagen. Och där kommer ju alla de frågorna in som MeToo-rörelsen har tagit upp. Där finns också våldet i förorterna och det vi efterlyser är ju socialpolitik. Vi får ju frågan, ja men det där låter ju jättebra, men går det och kan ni och så? Och då säger vi ja, klart vi kan. Nå 4%? Absolut, det är minimum.